Även om vi är omgivna av prat hela dagarna så är det kanske ändå inte så att vi är så fantastiskt bra på att faktiskt lyssna hur det låter. Det är sällan vi tränar på det. Därför innan vi går vidare så tänkte vi att vi skulle ge ett litet ljudexempel hur det låter när röster konkurrerar. Och här för att hjälpa oss med det har vi Heike von Lochow från Lunds universitet. Välkommen. Den till höger. Klicka på den till höger. Ja, det gjorde jag. Den, vilken då? Den där. Så, nu så. Jag heter då Heike von Lochow och är legitimerad audionom och arbetar på Lunds universitet. Och jag tänkte kort illustrera för er hur buller påverkar oss. Och när jag säger buller, nu har ni fått lite information här, men när ni säger buller, när jag tänker buller så tänker ni säkert på ventilationsljud, trafikbuller och liknande. Men det vanligaste bullret som stör oss mest när vi ska prestera är just konkurrerande tal, precis som Robert sa tidigare. Och det är lättare att förtränga ett ventilationsljud än någon som pratar en bit bort. Så jag tänkte utföra ett experiment med er. Ni ska få lyssna på 4 olika lyssningsvillkor. Bara 3 är med ett olikt antal konkurrerande röster. Och de olika lyssningsvillkoren är separerade med en signal. När signalen ljuder så är er uppgift att komma ihåg den näst sista siffran som ni har hört. Så det är totalt 4 siffror som ni ska lägga på minnet. Så om ni hör till exempel siffrorna 5, 1, 4, 8 och sen signal. Skulle ni komma ihåg den näst sista siffran som var 4. Då kör vi. Trodde jag. 2. 5. 7. 3. 2. I Palazzo Venezia. Natten mellan den 24 och 25 juli 1943, då partiet hierarker själva under stor personlig fara. De var i samma ålder, jag hade en ökare regim och polis. Men det skulle inte göra det. Jag hade inte en aning om det. Bryta handen var fysiska diktaturen av den särskilt i det laget. Då ska vi se, var det svårt? Upp med handen ni som tyckte att det här var lätt att känna helt rätt på alla. De rätta svaren var, nu känner jag att inspelningen var inte den samma som jag hade hemma, så jag vet faktiskt inte vad rätta svaren är, för jag lyssnade inte. 7, 6, 5, 7 hade jag, men jag tror inte det var det. Var det det? Det var det, vad bra. Jag tyckte inte det stämde. Och precis som jag trodde så gick det ganska bra för de flesta utav er. Men för en del var det säkert svårare, och framförallt för er som har problem med hörseln. Och jag är rätt säker på att ni tyckte att den i tystnad var enklast. För det är lättare att prestera, fokusera och minnas i tystnad. Däremot så kommer ni troligtvis vara oeniga om vilken av de här 3 bullriga villkoren som var svårast. Var det den när det var en röst som konkurrerade, eller den med 2, eller den med 4? Och faktum är att om jag hade träffat er om en veckas tid och bett er att repetera de här siffrorna som ni hade hört, så hade ni med största sannolikhet kommit ihåg den siffran som presenterades i tystnad bättre än de i buller. Och det stämmer ju överens med det som Robert sa tidigare. För det är så att när man lyssnar i en bullrig miljö så kommer bullret att sno resurser från hjärnan. De resurser som din hjärna skulle använt för lagring. Det innebär att det krävs en större ansträngning för dig att lyssna och minnas i en bullrig miljö. Och på tal om ansträngning. Om jag hade frågat er hur jobbigt ni hade upplevt det var att lyssna på de här olika villkoren, så hade ni både varit ense och oense. Ni hade varit ense om att i tystnad så var det absolut minst ansträngande.
Men ni hade varit väldigt oense om det var en, två eller fyra som var mest ansträngande. Om jag hade dessutom roat mig med att mäta hur snabbt ni hade svarat i de här olika villkoren, så hade ni troligtvis varit långsammare i de bullriga villkoren och mer osäkra. Men med det inte sagt att ni skulle ha svarat fel. Nu hoppas jag att ni har fått lite större insikt i vad som händer när röster konkurrerar. Tack! Så, då kan jag bara lämna. Tack så jättemycket, Heike. Ja, nu har vi fått en historisk översikt av hur ljudet i skolan varit tätt förknippat med pedagogiken från olika epoker.